Under 2 timmar mellan 12 och 2 i eftermiddags la man ner arbetet i bland annat Skandiahamnen i Göteborg. I protest mot EUs förslag om fri konkurrens i hamnarna som enligt hamnarbetarna hotar jobben. Vi markerar ju vad vi tycker och tänker. Vi kan inte bara sitta stilla här och tiga på såna här grejer, utan vi måste ju förklara att vi accepterar inte det här. Det är ju alldeles så många som har suttit still och tigit när de måste sopat undan både jobb och arbetsplatser för dem. Så att det betyder att någon säger någonting om ett annat. I Dala hamnarbetarna är 23 svenska hamnar ner jobbet under 2 timmar. I Göteborg berördes närmare 600 hamnarbetare. Svenska hamnarbetarförbundet protesterar mot EUs hamndirektiv som bland annat kan innebära att det blir fler aktörer i hamnen. Ja, det innebär framför allt att man med att besättningen ska få ta över, som vi ser, de jobb som våra hamnarbetare utför idag. Det är ju liksom det vi ser som det stora hotet i det här. Det framställs gärna som att vi är så rädda för att konkurrensutsättas. Och det är ju inte det problemet ligger, utan det är ju våra medlemmars arbeten vi försöker bevara. Svenska Sjöfolksförbundet har bland annat redan skrivit in tariffer för vad en sjöman ska tjäna när de ligger i hamn och utför stuveriarbetares tjänster. Så det verkar väl förberett detta. Var mellan 12 och 2 i eftermiddags la hamnarbetarna ner arbetet i bland annat Skandiahamnen i Göteborg. Det man protesterar mot är EUs förslag om att släppa konkurrensen fri i hamnarna, och det är något som hamnarbetarna menar hotar jobben. Vi markerar ju vad vi tycker och tänker. Vi kan inte bara sitta stilla här och tiga på såna här grejer, utan vi måste ju förklara att vi accepterar inte det här. Det är ju alldeles så många som har suttit still och tigit när de måste sopat undan både jobb och arbetsplatser för dem. Så att det betyder att någon säger någonting om ett annat. I Dala hamnarbetarna är 23 svenska hamnar ner jobbet under 2 timmar. I Göteborg berördes närmare 600 hamnarbetare. Svenska hamnarbetarförbundet protesterar mot EUs hamndirektiv som bland annat kan innebära att det blir fler aktörer i hamnen. Ja, det innebär framför allt att man med att besättningen ska få ta över, som vi ser, de jobb som våra hamnarbetare utför idag. Det är ju liksom det vi ser som det stora hotet i det här. Det framställs gärna som att vi är så rädda för att konkurrensutsättas. Och det är ju inte det problemet ligger, utan det är ju våra medlemmars arbeten vi försöker bevara. Svenska Sjöfolksförbundet har bland annat redan skrivit in tariffer för vad en sjöman ska tjäna när de ligger i hamn och utför stuveriarbetares tjänster. Så det verkar väl förberett detta. Det här är mycket oroande för de flesta, för att om man ska kunna hålla hög säkerhet och hög produktivitet och sådana här grejer, så måste man ha en genuin kår och inte ha extra anställda folk och sådana här vidare. Arbetsgivaren Sveriges Hamnar har anmält till Arbetsdomstolen för att förhindra strejken och få den olaglig förklarad. Men enligt ett besked idag från Arbetsdomstolen så får Sveriges Hamnar inget gehör. Men arbetsgivaren anser att strejken inte är konflikt mellan parterna utan en politisk strejk. Det är inte bra för hamnarna att man strejkar, för vi har en gammalt dåligt rykte att det var mycket strejk i hamnarna, och därför är det naturligtvis alltid olyckligt när man strejkar, och i synnerhet om det är en politisk strejk och den inte riktar sig mot arbetsgivaren. Närmare 15 000 hamnarbetare runt om i Europa har idag deltagit i aktionen. Idag så är det någonstans mellan 10 och 15 000 hamnarbetare i hela Europa som ställer sig upp mot detta. Så det här är en stor internationell sak. Kan bli en stor internationell sak utav det.